Du är representant för vår familj och det svenska folket. Jag vill inte gå på något fucking internat! Helerska kommer hjälpa dig att komma in i rutiner och få rätt umgänge. Du har träffat någon. Vet du, Willem. Simon. Du kan lita på August. Jag tror inte går. August är familj. Han är så jävla störig. Willem. Erik är död. Du ska vara jävligt försiktig med någon du hänger med. Jag har lovat Erik att jag ska ta hand om. Jag vill leva ett vanligt liv! Det handlar inte bara om mig, det drabbar hela min familj! Jag vill inte vara någons hemlighet.